Jag vågar inte äta här. Okej. Tjena! Tåget går om 4 minuter. Det är bara vi här. Och vart är Daniel? Daniel och William. Och William inte här. Här ja, nu går det om typ 3 minuter och de är inte här. Jag känner så här. Alltså, lerit. De kommer missa tåget. Tåget stod till där borta. Alltid varje gång. Tja grabbar. Vi stod där borta. Ja, men vad fan, vi har gått runt här på tåget. Vi har gått igenom 2 vagnar. Okej, okay, nu väntar på tåget. Och den börjar rulla typ. Vad är klockan? Ja, mindre än den rullar mindre än en minut. Alltså jag och Theo stod där borta. Och det här tåget som stod här, vi trodde det var pendeltåget från Stockholm City. Så vi bara ringde er och vi bara, alltså Daniel och William, de är aldrig i tid och bla bla bla. Vi satt på tåget, vi stod och letade efter er. Vart var ni? Ni var inte där. Jag och Theo bara såg och dum förklarade. Fy fan vad taskigt. Nu är vi på tåget, nu är vi till Göteborg. Välkommen till Göteborg. Okej, ja, då kan man ju dissa med, då vet jag vart jag hörde. Du vet. Jag håller på, välkommen till en ny video, jävligt klar, jag hoppas ni mår fett bra. Vi landade precis i Göteborg. Det var länge sedan vi var här, men nu är vi här igen. Alltså man känner sig lite hemma ändå, eller? Ja, det är klart. Ska vi helt ärliga, alltså alla som bor här är typ så här, de flesta är så här fett sköna. Ja. Det är så här, alla som kommer fram här och bara tjena samfällt bra, eller de är så här assköna. Ja, så det är så här nice stad, nice människor. Vi är här i alla fall med de här två. I alla fall, vi landade precis i Göteborg central. Vi är fett hungriga, jag bara käkar frukost. Eller jag käkar bara en bar och en milkshake. Jag käkar någonstans nu. Och sen ska vi dra in på vårt hotell, checka in där. Och sen ska vi till Liseberg då. För i förra vloggen så var vi på Gröna Lund och bla bla bla. Och vi bara, vi ska jämföra Liseberg och Gröna Lund. Vad som egentligen är bäst. Så det är lite varför vi drog till Göteborg från första början. Om ni minns den vloggen liksom. Så hur som helst, nu rullar vi till någonstans och käka. Häng med. Vi träffar konungar direkt när vi kommer till Göteborg. Träffar vi konungar. Tjena! Det är så vackert, det är så jävla vackert. All right, sitta och käka lite nu här. Det är viktigt att få i sig mat, proteinet, gains, liksom eat big, get big, ass, stort, bli stor, rich piana, 5% liksom, nej. Jag beställer Subway, ni tog BK. Mm. Jag sitter på BK och käkar Subway, får man göra det? Nej. Okej, okay. Man får det. Jag har sett folk såhär bli utskickade för att de gör det. Men vet du vad? Ja, skiter det. Nu ska jag äta den här mackan. Det är såhär en ostregano, chicken teriyaki, vitlökssås. All right Daniel, vart är vi inne nu? Vi är inne på Nordstan. Nordstan, det här är såhär, det här är... Här har hänt mycket grejer. Här har hänt ett och annat liksom. Ja. Här har man varit några gånger nu. Ja. Det här är såhär, det här är ett måste. Åker man till Göteborg, då måste man inte Nordstan. Oh ja. Det är bara en definitivt sån grej. Definitivt. Alltså, så är det bara. Så nu ska vi väl bara kinga runt lite där, sen ska vi dra till hotellet. Ja, om du bara springer in den och skriker så bara ja. Du får en tia med, du får en guldpeng. Jag har en tia. Nej, gör det. Jule är inte med oss. Alltså, Jule hade gjort det. Jule, vart är du när man behöver dig? Ja. Okej, vi vet inte riktigt hur vi ska ta oss till vårt hotell, men vi antar att det är 2:an mot Mölndal vi ska ta, eller? Vi gissar, vi kollar vart den leder. Det är den. Det är ju så att det är den. Men jag har koll. Ja, nu kommer den här, jag vet inte om det är... Ja. Vi hoppas på det, annars hamnar vi någon annanstans. Annars så slår vi. Vart är vårt rum? Ja, vi har en sovsal. Här är köket, här är vårt rum. Jag får inte. Hey boys, kolla skylten här. Jag tror att det kommer vara så här. Ja, tjena. Okej. Rusar min mun. Jag vågar inte helt här, okej. Okay. Jag tror att det kommer vara 4 sängar och inget. Gå på det. Va? Vart är vår king, sa du? Vänta. Nej, du får klaga. Vänta, det står namn på sängarna. Kolla den här. De sa att vi skulle göra det också. Nej, har vi hos... Nej. Jag går bort. Okej, grejen är så här. Jag trodde att jag bokade ett hotell. Det här var där vi bodde senast när vi bodde på... När det var Summerburst i Göteborg. Jag trodde jag bokade samma rum och allting likadant. Men tydligen så råkade jag boka helt fel. Och vi delar rum med 2 andra random. Vi delar rum med Dominic, någon ryss. Alltså vi måste ta in på något hotell. Alltså jag trodde det var... Alltså... Jag har blivit de här pengarna. Jag kommer få panik, Samuel. Jag kommer inte sova här. Jag sover hellre ute. Ja, jag återkommer när vi har en update. För här är...
All right allihopa, nu är vi ute här och det där, alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det här var någonting jag, ja alla är skitare på mig. Nej jag skojar, vi älskar er ändå men vi är mest oroliga över vad som skulle hända. Jag tror William fick mest panik av oss alla här med. Ja, jag var livrädd alltså. När jag bokade det här, här bodde vi när det var summer. Jag trodde att det var samma rum, för jag skrev att det var samma rum som förut. Och jag trodde det var liksom, ja men ett rum med så här dusch, toa, du vet, så här, vi, våra sängar och allting. En king size. Ja, för de har en vandrahemdel och de har en hotelldel. Och vi hade hotelldelen förra gången. Och jag råkade, alltså om någon anledning boka vandrahemsdelen. Och jag, alltså, det är en mardröm. Det är en mardröm för mig. Jag vill aldrig i mitt liv bo på någon sån ställe. Jag bestämde mig själv. Och vi kommer hit och jag bara sa såhär, bara fallat i recensionen. Jag bara, alltså, vi har väl toa och dusch såhär på rummet. Och hon bara, nej. Och så sa hon bara, nej alltså ni bor ju i en sovsal, sa hon. Och jag bara ser hur William bara på panik. Och bara springer ifrån och bara, sovsal. Hon sa sovsal såhär. Och jag bara, jag vet inte vad jag gör. Och sen så bara går hon bara, här har ni såhär namnlappar, sätt dem på era säng så ni vet vilken säng ni har. Och jag har ju fått ingenting såhär. Så går vi in på rummet. Som ligger i köket. Som ligger i det här köket där. Och ser att det är typ, vad för många sängar var det inne? Sex sängar. Och så var det att, låg det en väska på en säng. Och så var det en namnlapp där. Det var ett ryskt namn och så var det... Ja, någon, Dominic. Var det spettat? Ja, det var inte spettat. Alltså det där var, tänkte att vi delar säng med två andra. Tänk vad de gör mitt på natten. Jag gick och frågade bara, finns det något annat rum vi kan byta till? Hon bara, nej, allt är fullbokat. Jag bara, okej, kan jag få pengarna tillbaka? Hon bara, nej, det går inte inom 24 timmar. Då pengarna försvann där. Jag skiter i de här pengarna. Nu har vi bokat ett annat hotell. Och där är ett hotell. Och det är här lite längre bort. Nu ska vi dit i alla fall. För jag bor inte där. Alltså jag klarar inte av sådana. Jag får panik. Ingen av oss gör det. Alltså... Ingen av oss gör det. Nu, vi flyr för livet. Aldrig. Nu drar vi dit. Alltså, och det sjuka är att klockan är fem över tre. Och jag har fått typ så här 50 DMs på Instagram idag. Ja, Sampen har kommit till Liseberg, jag är på Liseberg, vänta på dig, bla bla. För vi har sagt asmycket att vi ska till Liseberg idag. Så det är, typ, det är tydligen en massa konungar som där väntar på oss. Så vi måste då till Liseberg. Men vi måste ju lösa hotell först, vi kan inte gå in med alla väskor här. Ja, vi har löst, men vi måste åka dit och lämna grejerna. Nu kommer vår grej här. Hoppa på den, ses på hotellet. Tjena. Nu är det riktigt hotellet. Ingen vandran. Ja. Åh oh, jävlar, den här var till dig bortom. Vänta lite, hallå, vi har fyra bäddar. Ja, vi är fyra. Åh, jag kollade dit, jag bara, ett till rum. Ja just det, ja, vi är fyra. Jag måste ha egen bädd. Jag med. Ja, jag och Samuel. Nej. Vad är det? Nej! Hallå! Lyssna. Spin the wheel. Nej, helt ärligt, han ska spin bo i sommaren i alla fall. Spin the wheel. För han bokar det här skitet ja, förut. Det är fast. Det är straffet. Det är straff. Men spin... Nej. Har jag visat rummet? Rummet? Ja. Har jag visat rummet? Jag har inte visat toan. Ja, men du ändå skiter sönder toan. Ja, det vill du också. En bra toa. Det är Daniel som skiter sönder den ifall nu. Hey. All right, mina damer och herrar, nu utanför Liseberg, där vi väntar på fett länge nu. Äntligen är det klart. Theo gick in med Mattes smush där borta, man kan gå in där borta, man kan gå in här. Vi åkte hit istället för vi hade ett ärende att fixa där. Men, i alla fall, nu går vi in här och vi har fyra biljetter, så vi har en biljett över. Theo gick in med Matte, så jag känner så här, ska vi hitta en liten lycklig jävel som kan få den? Ja. Det är åkband också då. Ja. Skitsamma. Nu går vi in på Liseberg, ha kul. Vi ska träffa Anton, han jobbar på Liseberg, vi klarar djuret och grejer. Så vi går dit, hälsar på han och hoppas att det är lite konungar. All right, då är vi inne på Liseberg och grejen är så här, nu har vi åkband ett till. Ja. Så vi ska försöka hitta någon konung som är riktigt så här schysst, någon riktigt schysst jävel som inte har åkband. Och den ska vi ge ett åkband till. Squad. Grejen är så här, den nya grejen. Vi kollar inte på den nu. Vad heter den? Valkyrie. Valkyria. Ja, Valkyria någonting. Ja, tjena. Åh, oh, fan. Jag åkte tre gånger på typ 10 minuter. Nej, inte alls. Alltså, den ser så jävla läskig ut. Jag tycker sånt där är skitläskigt alltså. Vi har varit inne här nu typ 10 minuter. Vi har redan träffat en massa konungar. Så tack till alla som kommer fram. Jävligt kul faktiskt. Men jag måste bara säga en sak. Jag tror det är billigare med brickor här än Gröna Lund. Ja. Här kostar det 20 kronor bricka. Jag tror det är 25 kronor bricka på Gröna Lund. Jag är inte helt hundra. Så 1-0 till Liseberg just nu faktiskt. Ja. Får jag faktiskt säga. 1-0. Har ni Gröna Lund? Fucking oj förlåt. Helix Atmosphere välkomna. Vi är på väg till Dats Anton. Han jobbar här uppe tydligen. Jag tror Matte lurar på mig på Atmosphere för det är... Det blir nice. Det är bara du som inte vågar. Och vill är ju livrädd så här. Vill är rädd för allt. Jag är också rädd för ganska mycket men vill är rädd för lite mer. Alltså vad håller ni på med grannan? Max, de har max. De har smältost och allting. Det har inte Gröna Lund. Alltså ja, de har en tumme upp här just nu. Kom igen. Tjena, vi är tillbaka igen med en ny video och idag så är det dags, tjena.
Sa du bara? En bricka 10 kronor, va? Va? Ja, men det är bara för att det är så här. Det är... Ja, det är bara två nummer. Ja. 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 Gröna Lund är nästan bättre, tror jag. Nej, det handlar bara om kortbetalningen som är bättre med Gröna Lund. De tar inte kort här. De tar inte kort. Problemet är ju att de inte har Dats Anton som jobbar hos dem. Men exakt. På söndag så jobbar inte jag kvar här på Liseberg. Okej, jag ville ha köpt de här. Den och den. Jag vet inte vad han har. Men ja, nu kör vi. Så bara jag. Dubbel upp. Ja, jag har inte koll på det. Vad ska vi ha? Vilka? Ja! Ge mig! Ja! Vänta! Vann! Ja! Får vi namn! Med en! Du får välja! Snyggt våningen! Vickan då! Vickan! Nej! Okej, nu ska jag tydligen åka atmosfär. Jag har aldrig åkt ner i mitt liv. Daniel tvingar med mig. Kom. Ja, och kom. De här kingarna, de ska... Jag vågar inte. Ni ska vinna choklad. Jag kommer. Kom nu. Ja, när jag kommer tillbaka så ska ni ha vunnit choklad. Du ska ha gjort så att de har vunnit choklad. Ja, men det är klart. Där klickar lite på knappar. Han löser. Ja, okej, bra. All right, åkte jag atmosfär för första gången i mitt liv. Det ska jag säga helt ärligt alltså. Fritt fall är värre. Ja. Den är mycket snabbare. Jag älskar Liseberg. Alltså det är så här 0 till 10. Du har åkt en karusell. Jag älskar Liseberg. Alltså. Jag har åkt rätt mycket här. Ja, okej, men jag har inte varit här på länge, men jag tyckte atmosfären var faktiskt riktigt bra. Den fritt fall går nog snabbare ner, men den här var mer skön. Den här är högre upp, så jag diggar den här mer faktiskt. Man får plats mycket fler, och det roligaste av allt var på vägen upp, och nu var det uppe när det såg helt stilla. Alla bara skrek så baja. Ja. Vi var typ såhär, vi hade 30 personer skrek så baja. Alla bara 3, 2, 1, så var jag. Ja, det var sjukt. Så det är fett nice. Men nu ska vi åka Lisebergbanan heter den typ. Ja. Det är så någon klassiker där. Som den får ni se. Där kan vi filma. Så... Ja, det är där vi ska försöka... Vissa grejer är lite overkill. Vissa grejer kan vi inte filma. Vissa kan vi försöka. Så det gäller att vara en konung på hög nivå liksom. Så klarar man av allt liksom. Där gillar vi. Sånt där tycker vi om. Korta kör, 0 till 10 min. Kan det bli bättre? Vi ska åka, vad heter den här karusellen? Lisebergsbanan. Man kan bara sitta 2-2 på den här. Så på Gröna Lund så måste man, vi måste köra spin the wheel. Spin the wheel om vem som sitter själv. Så det är V2, det är Dora och det är Ville. Så spin the motherfucking wheel. Ja, men då vet jag. Jag är redo, jag är startklar. Du, William. Jävlar. Han är riktigt redo, jag med. Jag vet inte hur jag lyckades få med min kamera här, men det var tydligen okej. Okay. Jag sitter bredvid någon konung. Damn, vi syns i den här kameran. Vi syns i den. Så var jag! Oj! Det var ju fukt! Ja, vi ska åka Helix sen. Det kommer bli riktigt nice. Men nu kör vi. Okej, jag hoppar vi in i något spelhus här nu. Jag har ingen aning vad det är för någonting. Men tydligen ska Matte, Theo, de vara här inne. Jag hittar inte dem här. Nere. Man kan gå ner här. Nej, Matte. Jag ska visa när jag vinner nu. Alltså, jag är proffs på det, okej? Okay? Proffs. Vad sketen du är. Nej. BS. Det kan vara bra. Alltså, men vad är det där? Sitt där. Nej, det kör. Lite till, eller? Det går inte. Släpp. Nej, kör. Hej! Det är omöjligt där då. Vad fel? Vi vill jag ha glasspinne. Jag fick det. Nej, det är fan. Vilka hörselkåpor. Nej. Jag vill hörsel. That's how you win on Liseberg, okay? Okay. Kan du höra vad jag säger när du har på dig? Nej, jag kan höra allt. Jag haffar lite. Du gör det. Jag haffar. Hur gammal är du? 02. Det är typ... Som min lillebror. Oh my god, tja. Hej, vad, det här var ju jättelångt. Nu går vi vidare. Nu kör vi. Let's go. Nu, let's go. Yeah. Yeah, mannen. Ja, alltså jag hade måste gå. Fan.
Theo. What's up, kaki? Hej, jag också. What's up, kaki? Ja, det där var väl lite tjena alltså. Ja. Jag är inte blöt. Är du i torr så är det lugnt. Ja. Tur det, annars hade det varit lite knasboll alltså. Nej, alltså helt där. Det kostar pengar för att torka sig. Sosseliv alltså. Vad är det dags för? Helix! Ja, det är det tydligen dags för. Today it's time for some fucking Helix on Liseberg. And we are in Gothenburg town and we are back again. We got everyone here, we got Repacks, we got Matt's Mo Station, we got Daniel, and we got everyone, William, we got Iron Tater, and we got everyone that we need to have in there. Yeah. Huh? Vad är det som händer? Jag ska köra armbrytning mot den här bossen här. Victor Karlsson. Om jag vinner då får jag en hamburgare som pris liksom. Så det är så här, finns det ett bett? Bra alltså, det finns inget Youtube-material. Okej, hoppas jag bricka. Så. Jävlar! Oh, okay. De är stora. Hur gammal är du? 99. 99? 99, jävlar. Hur håller vi? Ja, men typ så här. Klara, färdiga, kör! Kör, Samuel! Kom igen, Samuel! Börja det! Bapp! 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 Snyggt! Ta in! Ta in, Samuel! Det är en bra match. Jag har cheese and bacon. Ja. Jag vill också ha en, för jag har kompisprit på den. Det här var då mitt pris. Fan, öppnar man det? Tjo! Tjo! Vänta, var det min? Var det min? Hur öppnar man? Nej, du fick mer rost än mig. Vi har en riktig gul. Till när jag fixar åt dig. Ja, han löser. Kan man få en börjare? Liksom. Var den är, han löser. Börjare? Riktig kul. Jag jobbar nu egentligen, men jag kommer nu ut hit. Kör för några boys. Erik. Nu alla inte kollar på mig, det är skämt, men... Det är bra. All right allihopa, nu ska vi köra Balder här. Den här åkte jag för typ 10 år sedan, så jag har inte åkt den här på skit länge. Jag vet inte vad vi går för gång nu här, det är Anton! Vad går vi för gång nu? VIP with That's Anton, den här gången är gjord för mig, fattar du? Okej? VIP, nej men jag ska bara. Det här är Expressen för viktiga personer, som mig. Nej, jag ska bara. All right, vi åkte klart den här grejen nu. Det här gick fan bra. Det var kul. Vi ska få se min bild. Jag har en shoutout till någon alltså. Ja, det gör det. Alltså det här är typ en vanlig bergdalbana. Det är ingen så här superläskigt på den här. Den är ganska mainstream typ, om man ska säga det så. Men det var kul. Nej. Så fortsätt med YouTube och grejer. Vem då? I högtalarna. Hörde du det? Va? Vad sa han? Jag bara hoppas det går bra med YouTube. Sa de det i högtalaren? De som jobbar här? Ja. Vad fan. Nu är det dags. Nej, jag kan filma här. Den stannar där. Där stannar den. Och sen... Nu. Tänk kaggen. Tänk börja. Vi har två börjar i kaggen också. Du måste lämna. Ville ska med. Jag ska inte med. Aldrig. Okej. Han vill ge en choklad här. Det är en donation liksom. Andra försöket är ju värt det, eller? Du ser det som en donation. Göteborg är till en stockholmare. Ja, jag ser det som en donation. Nej, tack som fan. Nej, det är schysst. Han var också med, eller? Ja. Ja, men tack. Tack till vem? Man. Axel Nordström. Olva. Ja, big shoutout, tack som fan. Nu har vi en vinst, säger vi. Nej. En halv vinst. Kan ni adda mig på Snapchat? Ja, schysst. Ja, min mobil är dock död. Jag har den inte på mig. Ja, nice. Fan, vad schysst. Jaha, men nice. Jag är noll. Hej. All right, allihopa, nu utför Liseberg och... där kommer Lisa. Ja, tjena. Vi utför Liseberg nu och jag tänkte dra en liten recension. Vi var på Gröna Lund igår, vi betygsatte det, vad vi tyckte. Jag gav en 6a, du gav en 7a. Anton var inte där, vi fick en 10 av Olsson, vi fick en 7a av Ernst. De andra såg ut hotellet, så nu är det bara vi tre här. Du jobbar på Liseberg, men om du liksom får betygsätta det här. Du har varit på Gröna Lund också. Ja. Okej, om jag är för Gröna Lund och Liseberg så tar jag lätt en 10 på Liseberg. Men Gröna Lund är verkligen här nere. Det är inte det. Och jag ska inte säga att Liseberg, det är...
Det är inte nice heller. Alltså det är vad du jobbar, du har tröttnat på det. Men ja. Okej, okay, alltså, grejen såhär, Liseberg är typ, det måste typ vara tre gånger större än i Gröna Lund. Ja. Det finns nej, så mycket. Ännu större. Min. Ja, det finns så mycket mer att göra här. Ja. Alltså det finns, man skulle kunna vara en hel dag. Gröna Lund går man klart på några minuter. Ja. Jag ger Grönan helt ärligt typ 8 av 10 kanske. Gröna? Nej, vad säger jag? Liseberg. Jag ger Liseberg, nej 9. Man får 9. 9 av 10. En 9 av 10 får de mig. Ja, det är väl typ det. Jag tycker det är choklad är lite jobbigt. Ett, man kan inte betala med kort. Och sen, du vet, är det så här konstiga nummer? Ja, det är dubbelnummer. Det är dubbelnummer. Det är inget så här, det är konstigt. Så en 9 av mig, vad får de Liseberg dig? 4. Va? Det är vad du jobbar här. Och Gröna Lund får legit en 1. Okej. Jag sänker Grönan från en 7 till en 4. Och kör Liseberg en 9. Jag ska gå hem och kolla lägenheter i Göteborg och kanske flytta hit. Kanske det. Så ni vet att Liseberg är mycket bättre. Alltså, jävlar. Jag tror det är billigare också. Eller? Ja. Jag tror det. Det är fortfarande jävligt dyrt typ. Ja. Alltså, det är dyrt. Fan vilken promotion vi gör till Liseberg nu. Liseberg, ja. Nu får ni fan höra av oss till mig och göra någonting. Hyra parken kanske. Vi kanske kan hyra här för en dag. Alla grejer helt ärligt var fett nice. Vi testade typ 7 olika 8 grejer. Så det fanns var... mer, alltså det fanns mer som vi inte hade testat. Men nu har vi snackat mycket om det här. Vi ska till rummet nu, käka och sen får vi se vad som händer ikväll. Din dag imorgon också. Vi säger väl typ tack och godnatt för idag. Lämna en... Lämna en vadå? Lämna en like och en prenumerant på kanalen. Nej, skönt.